Okej, välkomna till den sjätte delen av Scratch grundkursen. I den här delen tänkte jag att vi skulle ta och snygga till vårt spel genom att få lite finare miljö som katten kan springa runt i och animera katten så att det faktiskt ser ut som att han springer. Till att börja med så kan vi ju se att katten springer på scenen och scenen har ingen bakgrund laddad så den är helt vit. Det är ganska tråkigt. I Scratch kan man ladda många olika bakgrunder eller man kan rita en egen eller ladda upp ett foto. Men jag tänkte att vi skulle ladda in en av de bakgrunder som finns inbyggt i Scratch. Och det gör man här på scenens lilla ruta. Längst ner så finns den här knappen. Välj en bakgrund. Om jag trycker på förstoringsglaset så får jag se de inbyggda bakgrunderna som finns i Scratch. Och här finns ju massor av olika roliga miljöer. Jag tar och väljer den här som heter Bedroom 2. Sådär, nu har katten fått ett sovrum att springa istället. Men det ser inte ut som att han springer på golvet så jag tar och flyttar ner katten lite där. Om jag kör igång spelet nu så ser vi att bra, nu ser det ut som att han springer i sovrummet istället. Nästa steg det är ju att katten inte längre ska moonwalka fram och tillbaka utan faktiskt animeras så att det ser ut som att han springer. Och då behöver vi använda någonting i Scratch som kallas för klädslar. Om vi trycker på katten här så katten är vald. Så finns det bredvid fliken ljud, finns fliken klädslar. Jag klickar på den så ser vi att den här katten den kommer med två olika såna här klädslar. Den ena som vi har sett hela tiden, där har katten benet framåt. Men det finns en till. Om jag klickar på den så byter den klädsel och då ser vi att om vi skulle kunna växla mellan de här två automatiskt. Då skulle det kanske se mer ut som att katten sprang. Här ser ni också att under klädslar så har vi som ett litet ritprogram där man har möjlighet att rita och ändra sina egna klädslar. Så här kan man faktiskt gå loss och rita lite vad man vill. Men vi kan börja med att använda de här två inbyggda. Så jag går tillbaka till fliken kod. Och så ska jag skapa ytterligare ett nytt program. Så jag flyttar om lite här så jag får plats. Och så går jag till händelser och tar en grön flagga. Så nu skapar jag vårt fjärde skript till katten. Den här animationen den ska ju ske under hela programmet. Så jag börjar med att ta en för alltid loop. Jag går till kontroll och för alltid. Och när det gäller klädslar då finns det under kategorin utseende block som låter oss byta klädsel. Då ser vi att det finns ett block här som heter nästa klädsel. Jag släpper det inuti loopen. Nästa klädsel, det byter helt enkelt klädsel på en sprite till nästa i den där listan som vi såg. Och när den har kommit till sista klädseln så går den tillbaka till första igen. I vårt fall finns det ju bara två klädslar, men en sprite kan ha flera hundra klädslar om man vill skapa en lång animation. Om vi kör igång spelet nu så kommer den alltså att börja om och om igen för alltid byta till nästa klädsel så snabbt den bara kan. Och om vi gör det så ser vi att den här katten har druckit lite många koppar kaffe på morgonen för det går väldigt, väldigt fort för den. Det ser faktiskt inte alls ut som att den springer, det ser snarare ut som att den har fått ett nervöst sammanbrott här och bara springer fram och tillbaka. Datorn gör precis det vi har sagt åt den. Den animerar katten, den byter klädsel så fort det bara går. Men datorn är ju väldigt, väldigt snabb. Så i många fall behöver man faktiskt säga åt datorn att ta det lugnt. Ta en liten paus. Och så är det även i det här fallet. Så vi behöver säga åt datorn att efter att den har bytt klädsel så ska den vänta en stund innan den byter klädsel igen. Det ligger här under kontroll. Finns blocket vänta en sekund. När jag släpper det direkt efter nästa klädsel. Så nästa klädsel, vänta en sekund. Om jag kör igång nu så ser vi att okej, nu byter den, men en sekund är ganska lång tid. Nu ser det inte längre ut som att katten springer i alla fall, utan ser mer ut som att man åker skridskor eller någonting. Så en sekund var alltså för lång tid, vi behöver en kortare tid. Och på dataspråk får man inte använda komma. Jag har testat ganska mycket, jag har kommit fram till att 0,2 sekunder är bra. Men man kan inte använda komma när man programmerar, utan man skriver 0,2. 0,2 sekunder, alltså en femtedels sekund. Och testar vi igen. Och nu verkar det ganska lagom. Nu ser det mer ut som att katten springer fram och tillbaka. Så nu har vi animerat katten och vi har laddat in en bakgrund. Och vårt spel är klart. Poängen börjar på 0 i variabeln. När man klickar på katten så får man ett miau och ett poäng. Och när man missar katten så får man ett pop och ett minuspoäng. Och när man når 5 poäng så får man ett annat ljud, ett grattis och spelet börjar om igen. Det här är alla komponenter som behövs för att skapa det här spelet. Nu skulle man kunna lägga till ytterligare komponenter. Man kanske skulle vilja ha ett ljud som spelas när spelet sätts igång, en liten truddelutt. Man kanske vill ha två katter som man kan klicka på. Nu är det bara att sätta igång och börja modifiera spelet bäst som man vill. Men i den sista delen av den här grundkursen så tänkte jag att vi skulle titta lite på själva Scratch-communityn och vad Scratch som plattform innebär. Så häng med till sista delen så går vi igenom fördelarna med Scratch.